Alex Schulman skriver i en krönika i Dagens Nyheter att det är missvisande att beskriva invandringen som en belastning. Schulman skriver, citat, rapporteringen kring gängvåldet ger en skev bild av invandringen. Vi har att göra med en grupp gängkriminella som sätter skräck i hela Sverige och vars handlingar spiller över på en förkrossande majoritet som inte bara sköter sig utan som också bidrar till att bygga landet. Slut citat. Rickard. Du har läst artikeln. Vad säger du? Ja, nej, men till att börja med så är det ju så att det finns ju helt klart en koppling mellan invandring och gängkriminalitet. För även om det är så att det är många som sköter sig, som man säger, så är det så att utan den här massinvandringen från Mellanöstern och Afrika så hade vi ju inte haft den här våldsamma gängkriminaliteten. Det är ju helt uppenbart att det finns ju en tydlig koppling. Men sen så menar han då på att vi rapporterar för ensidigt. För att det är nämligen så att det är bara några få som skjuter och resten sköter sig. Men det är väl ändå en ganska märklig bild av hur vi har det i Sverige. För skjutningarna och sprängningarna, de är ju bara toppen av ett isberg. För det dödliga våldet, det är ju ett uttryck för en patriarkal, djupt traditionalistisk men också till stor del korrupt klankultur som inte har någonting med vårt moderna Sverige att göra. Och det är därför som vi då inte bara har fått skjutningar att ta hand om nu, utan även hederskultur, tvångsäktenskap, slöjor, islamism, islam, terrorhot, upplopp, alltså korankravaller, utländsk påverkan har vi nu också, korruption och klantänkande. Och allt det här finns ju också bland de människor som inte skjuter och som ibland också kanske sköter sig, om man säger så. Men stämmer det inte att invandringen har bidragit till en viss utveckling? Jo, man brukar ju säga det, och det är speciellt då när det gäller vården till exempel, att vi hade inte klarat vården med den här invandringen. Men det där är ju märkligt. Det är klart att vi hade klarat att hantera en svensk befolkning om vi inte hade haft den här massinvandringen. Problemet är ju snarare att det har gått alldeles för fort. Det har kommit för många under för kort tid. Och därför så har vi problem i skolan, skolresultaten, för många barn som inte har svenska som modersmål. Socialtjänsten har jättestora problem idag. Människor vågar inte jobba längre i socialtjänsten. Bostadsmarknaden, hur ser den ut? Det är ett otroligt tryck på bostadsmarknaden. Bostadsbrist naturligtvis hänger ihop med att så många har kommit hit. Infrastrukturen är ett stort tryck på. Vården påverkas. Allting påverkas. Sverige växer för fort. Så att det här med att det har bidragit, ja visst. Men det kanske har bidragit lite väl mycket, om man säger så. Du menar alltså att vi inte skulle haft samma resursbrist om det inte vore för massinvandringen? Alltså en hel del av de problem vi har går ju att koppla till invandringen. Vi kunde ju ha haft dem ändå. Bostadsbrist kanske vi hade haft ändå. Men det är klart att den här snabba tillväxten av befolkningen, och speciellt då i storstäderna kanske, har ju gjort att vi får än värre med trafik, bostäder och så vidare. Så att det går inte att beskriva det här som enkom positivt för samhället, för så är det ju inte. Ja, det kanske handlar om vilket Sverige vi ska ha också. Exakt. För det handlar också om vad invandringen har gjort med vårt land. Med vår svenska identitet. Vem är svensk? Och den här bitterheten som finns hos många svenskar idag, den ska man också ta med i beräkningen. Många svenskar är otroligt bittra över politiker som genom sin oförsiktighet har förstört, som man säger då. Det kanske man inte har gjort, men många tycker det. Förstört vårt land. För det handlar ju också här om oss. Inte bara om invandrarna, eller om jobben, eller om kriminaliteten. Det handlar om oss svenskar, om vårt land, om vårt gamla fina Sverige, där vi svenskar vill kunna känna oss trygga, fria och hemma. Och det handlar om den här svenska identiteten som våra samhällseliter till stor del har förhånat, bespottat och kastat åt hundarna, även om de själva inte förstår det. Och de här begreppen, jag ska ta ett begrepp till faktiskt, för det är också viktigt. Det handlar också om stolthet. Alltså att vi svenskar ska kunna vara stolta över att det här är vårt land. Vi äger det här landet och vi sätter vår prägel på det här landet. Den här typen av begrepp, de finns inte för Alex Schulman och de här journalisterna som skriver på DN. De förstår inte vad det är för någonting. De pratar aldrig om det. Men det här är jätteviktigt. Vilka är vi? Vilka ska vi vara? Får vi vara stolta över dem vi är? Allt det här ifrågasätts av den här invandringen som har varit alldeles för omfattande och den har gått alldeles för fort. Så det handlar inte bara
om de här skjutningarna, även om det också är ett viktigt ämne. Mm. Frågan är ju dock om de frågorna finns även hos våra svenska politiker. Ja, alltså, jag tycker att svenska politiker har en stor uppgift här under de närmsta 5-10 åren. De måste lära sig och sen så måste de också börja tala till det svenska folket om stolthet. Om att vi inte behöver ha det så här. Att vi svenskar, vi ska vara trygga och fria i vårt eget land. Det är liksom det mest grundläggande och det pratar ingen politiker om idag. Men snart kanske. Tack, Rickard. Tack så mycket. Och tack för att ni tittar på Riks.